Hej och välkommen till Politikvloggen med mig, Axel Palm. Iran har slutit ett preliminärt avtal om att de ska sluta producera den typen av uran som skulle kunna användas för kärnvapen. Yay! Förhandlingarna fördes tillsammans med representanter från FNs säkerhetsråd i Genève. Tänkte skämta om Genève här, men det verkar vara den tråkigaste staden i Europa. Det enda de har är en fontän. Och en fontän. Och en fontän. Och fontän. Och fontän. Och fontän. Och fontän. Jag slår vad om att iranierna tänkte, bara vi slipper den här skiten, vi skriver på vad som helst. Självklart ska vi inte ha kärnvapen. Och hbtq-personer ska få rättigheter. Och kvinnor ska få tänka. Israels ledare var sjukt förbannad över det här och tyckte att nej, de gör det bara för att slippa sanktionerna och alla påtryckningar från FN. Är det inte därför man har sanktionerna från första början? För att nationer ska sluta med det som är dåligt och kanske göra saker som är bra. Det största problemet med det här kommer USA ha, för vem ska vara the bad guy i alla actionrullar? Ska vi behöva gå tillbaka till ryssen? Vad tycker du om Irans uranavtal? Men vad tycker du om Irans uranavtal? Det där var svårt att säga. Vad tycker du om avtalet? Låt oss veta under hashtag politikvloggen. Vi ses snart igen.